kanonskott som sticker strax utanför. Amir Ayari. Ayari för nu. Sundgren, distans och slut, och det är stolpen han prickar därifrån. Adam Hasim. Han gör det skickligt här. Hittar in till slut för en boll som inte riktigt hittar rätt riktning. Och till och med en lång sådan ett försök här. Lachi, han har spelare att tillgå. Vilken möjlighet för BK Olympic. Och det är ett skott som täcks undan. Han gör på det där viset, och Griffiths, han är ju en bra bit utanför. Och ett skott som han läser bra. Lachi tar sig igenom. Han är helt fri här. Kan han göra? 1-0 BK Olympic! Ja, det sista som händer här i den första halvleken. Då är det Mergim Lachi. Ljungberg, han kan ladda. Och Robert. För Ayari. Boll in, och han är högst på den. Mergim Lachi. Skottchans istället. Ljungberg som laddar. Han är så oerhört viktig för detta BK Olympic. Mergim Lachi ska testa! Vilket drömmål! Mergim Lachi! Han passar på att bli tvåmålsskytt på det där viset.